Och hej allihopa, det är Dogge här igen. Jag tänkte bara säga en snabb sak. Jag kommer inte nu kunna lägga upp en ny video nu på torsdag. För jag har ett SO-prov nu på fredag. Så jag måste träna på det provet. Så jag kommer inte lägga upp någon video nu på torsdag. För jag har inte tid att filma nästa vecka. Eller typ imorgon. För jag har inte så gott om tid nu att filma mera. Så jag ber om ursäkt att jag inte kommer kunna lägga upp nu på torsdag. För jag har det SO-provet. Men det kommer upp en ny video sen på lördag. Det lovar jag. Och på min vloggkanal. Det kommer upp på fredag. Det kommer upp på fredag också på min vloggkanal. Så då kommer jag tid då att lägga upp. Så jag är ledsen för att jag kommer kunna lägga upp nu på torsdag. För SO-provet. Det kommer vara SO-prov nu på om 6 dagar. Så jag måste träna på det. För jag vill gärna ha allt på SO-provet. Rätt på allting. Vill jag gärna ha. Så ni måste lycka mig till att jag ska lycka till med att jag ska klara det här provet. Jag måste lyckas ha rätt på allting. Hoppas jag. Så det som om ni undrar varför det inte kommer komma upp nu på torsdag. Så jag säger det nu. Ja, så ni vet det. Ja, det var nog allt för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Och inte på torsdag. Men ha tillbaka tills dess. Hej då!